verkligen sommar, ljusa kvällar och man vill ju bara vara ute. Finns bara ett litet problem. Myggorna. Och mot myggor finns förstås myggmedel. Men hur bra funkar de här medlen egentligen? Det har vi tagit reda på. Till vår hjälp tog vi Emma Åhlén som är biolog och myggexpert. På hennes myggodling norr om Umeå testade vi 7 vanliga myggsprayer som säljs i svenska butiker. Emma samlade in mygglarver som sen kläcktes i myggodlingen. Och efter ett par veckor har vi ordentligt med myggor där inne. De myggorna som finns här inne är de som på svenska kallas för skogsmyggor. Det är de myggorna som är försommarmyggor och som besvärligast när man försöker sitta ute. Medlen sprayades på en slags skumgummiplattor som sattes upp på väggen inne i odlingen. Vi satte också upp en kontrollplatta med bara vatten på. Och efter 30 minuter och igen när 6 timmar hade gått så räknades hur många myggor som satt på varje platta. Eftersom det är starka grejer i de här flaskorna så ska de användas med försiktighet. De är ju klassade som bekämpningsmedel. Och på många av flaskorna så står det att man bara ska använda dem på en begränsad yta. Därför testade vi också att bara spraya ett streck med medlen på plattorna för att se hur långt det skulle räcka. Testerna upprepades 5 gånger och sen var det dags att sammanställa resultaten. Bäst effekt får vi från US622. När vi sprayade hela plattan med det medlet så ville ingen mygga sätta sig där alls. Och när vi bara sprayade ett streck så räknade vi till 2 myggor i genomsnitt. Det kan jämföras med 12 myggor på den platta där vi bara hade sprayat vatten. Och 8 myggor på plattan med det sämsta medlet i testet. Vill man ha något som är godkänt även för mindre barn under 3 år, ja då är det den här som gäller från Nosquito. Det aktiva ämnet här är PMD som utvinns ur eukalyptus och som används i en svagare koncentration här. Och det här medlet visade sig faktiskt ge ett bättre skydd än flera av de barnförbjudna varianterna. Men för alla av de här myggmedlen gäller: läs ordentligt på flaskan. Det är starka grejer. Följ instruktionerna. Och ha en skön sommar. Hej då!